Okej. Det får gå lite åt sidan som man säger. Kan du fixa lite bakgrundsmusik åt mig? Sådär. Vad säger du om lite Randy Brecker i bakgrunden, va? Jävligt. Tycker du? Tycker du det svänger bra? Fuss bas, Bill Evans på sax och Randy Brecker på bas. Det låter bra. Du kan ju lira killarna. Vad tramsig du är. Det är ju fan med drag. Du är så tramsig som tycker om det. Tack, klockan 4 en solig eftermiddag i Köpenhamn. One, two. How's that?
more. Hello. Check. One, two, check. Check, one, two.